Hej på er och välkomna till en video som jag har längtat efter att få göra. Idag så är det söndag den 18 augusti. Som ni vet så håller jag på att ta mitt körkort. Nu är ju jag i slutspurten av det här. Och förhoppningsvis så den här veckan som kommer, den kommer förhoppningsvis vara den sista veckan. Alltså förhoppningsvis om allt går bra, eller man ska säga, så har jag mitt körkort i slutet på nästa vecka. Jag har länge så här tänkt på att jag vill göra en video i slutet där jag pratar om mitt körkort och hur allt har gått till och hur det har varit och så här. Men också så här filma dagen jag har mitt teoriprov och hur det går och även uppkörningen. Och det är då det jag kommer göra i den här videon. Så att nu i början så tänkte jag helt enkelt prata lite om hela processen och körkortet och ja, allt som hänt, eller man ska säga. Och sen så kommer ni få se och följa med på proven då, helt enkelt. Så att det kommer bli en lite längre pratdel, men jag tycker ändå att det är viktigt för att det är många som vill ta körkort eller tar körkort och har tagit körkort. Alltså såhär, det är ju någonting som de flesta kommer göra i sitt liv, och därför tycker jag att det är viktigt att ta och prata lite om det. Mina erfarenheter, hur jag tyckt att det har varit. Ja, allting började väl i början av året. Början av nu 2019 är det. Då bestämde jag mig för att jag ville sätta igång med körkortet. Och alltså för min del så har ändå, nu är inte jag klar med körkortet, jag har ju det inte i handen än. Men alltså, det har ju tagit, ja men, 7 månader, jag tror jag är inne på 7:e månaden nu. Det är ju väldigt alltså individuellt om det är långt eller kort. Men jag skulle ändå säga att det är rätt kort tid. För jag vet folk som höll på med sina körkort i flera år. Sen exempelvis min pojkvän, han tog det på 3 veckor. Så att det är väldigt individuellt. Alltså han gick ju då en intensivkurs. Men jag har inte gjort på det sättet. Jag tog in inte en intensivkurs. Men sen också i mitt fall, det hade kunnat gått snabbare än vad det har gjort. Jag har liksom så här pushat fram massa element som man måste göra för att jag har ångest och varit väldigt rädd för dem. Och det var inte heller så att jag på något sätt hade så här något mål att jag skulle ha körkortet innan sommaren. Eller så, utan jag... Jag tänkte att jag tar det som det kommer, helt enkelt. Jag vill inte rusha det, jag vill inte känna mig pressad. För det gör inte saken bättre. För att det är redan mycket som jag förstod skulle vara jobbigt och kände mycket ångest inför. Så då vill jag inte på det också ha typ en deadline att inom det här datumet eller inom den här tiden ska jag ha mitt körkort. Men det började i alla fall i början av året. Då gick jag och mina föräldrar en handledarkurs som man måste göra ifall man vill övningsköra på egen hand. Jag hade så mycket ångest för det här, för att då så här sitter man ju i ett rum med massa andra som ska ta körkort och med deras future handledare. Och grejen är att det är så opassande, för att alla de här grejerna man måste göra har ju jag gjort där jag bor. Och som ni vet med mobbningen och så här, så är ju mobbningen här där jag bor. Det var här det hände. Så att jag har behövt alltså så här sitta i rum med folk som jag gick i skola med, och så hade det varit väldigt så här opassande, men det gick inte riktigt att göra någonting åt, utan jag bara liksom stå ut och pusha igenom det. Och jag har ju då valt att ta automatkörkort, och alltså man kan hålla på och diskutera hur mycket som helst och trycka ner på att ta automat eller se vad som är bättre. Kan man inte bara fokusera på att huvudsaken är toppen att man har ett körkort? Alltså det är lite det jag tänker. Automat vill jag gärna ta. Våra bilar här hemma är manuella, så då bestämde jag mig för att köpa en automatbil redan nu, alltså i början av året när jag skulle börja ta körkort. Som sagt, våra manuella bilar, jag kan inte använda dem under övningskörning, och sen när jag har tagit körkortet då kommer jag ju köpa en bil ändå. Så det spelar liksom ingen roll om jag köper den i början eller efter jag har tagit körkortet, för att jag kommer fortfarande behöva den att övningsköra, och sen kommer jag ha den när jag har tagit körkortet. Så att jag tyckte det var jättebra, och då köpte jag då min Skoda. Jag kände inte att jag behövde ha något superflashigt det första jag köpte den liksom. Jag kände att det var en bra första bil. Vi har haft massa skodor och många i min familj har skodor, så att det kändes bara... Det kändes bra. Och folk får tycka till hur mycket som helst om det, men det är mitt beslut och det är jag som är föraren av bilen och sådär. Men jag ser ju absolut att jag någon gång i framtiden kommer vilja byta ut min bil. Alltså det är någonting man kanske behöver göra någon gång. Men just nu, jättenöjd med min bil. Sen bokade jag in mig på körskolan här lokalt. Där jag bor. Och jag köpte ett paket med 10 lektioner. Mina föräldrar ville liksom inte lära mig från grunden. Utan de ville liksom att jag skulle gå lektioner, lära mig hur man hanterar bilen för att sen kunna
ja, börja övningsköra med dem helt enkelt. Så det gjorde jag och det gick jättebra. Jag vet inte när jag var klar med de lektionerna, kanske februari, mars, jag vet inte. Och sen efter det har jag liksom kört hemma supermycket och övat på massa olika grejer och sådär. Sen så är det ju så att man måste göra olika så här riskutbildningar. Det är risk ettan och risk tvåan. Och jag har ju liksom, just för min oro och ångest och sådär, pushat fram dem supermycket och förskjutit dem. För att jag har varit så rädd inför dem. Så att hade jag gjort dem snabbare hade jag ju, ja, det hade ju gått snabbare, eller vad man ska säga. Men jag gjorde riskettan, och riskettan är ju, för er som inte vet, där man återigen sitter i en stor grupp med massa andra som ska ta körkort. Och då pratar man om alkohol och droger och trötthet i trafiken. Och det är liksom en kurs på typ 3 timmar, och så gör man massa olika grejer. Och det var också superpåfrestande, för man började prata inför grupp. Det kändes som att jag var i skolan igen, och det är ju inte en miljö som jag har bra erfarenhet av. Det var inte skitkul, men jag tog mig igenom det. Och det komiska var, jag så här betalade för min syster Ida, hon ska inte ens ta körkort nu, men jag betalade för henne så att hon kunde vara med mig på den kursen. Men det är bra ändå, för att jag håller liksom i 5 år fram, så att vill hon ta körkort snart så då behöver hon inte göra den riskutbildningen så att säga. Sen så var det då risk 2:an, och det är ju halkbanan. Ni förstår inte heller hur mycket ångest jag hade inför det. Jag tyckte det lät så otäckt att behöva utsätta sig för saker som påminner så mycket om, alltså, trafikolyckor. Att behöva sladda på halt och glida runt och säga nej, det var ju bara tanken, jag kunde börja gråta. Ja, ni förstår inte hur mycket jag har gråtit under det här. Inför varje grej har jag grinat. Men till slut så gjorde jag det, och jag minns inte vad jag gjorde där. Jag gjorde det på, heter det Stora Holm? Det komiska var att jag då, som var mest skeptisk av alla och mest rädd av alla, det var jag som snurrade mest av alla. Tack för den, känns skitbra. Alltså ni förstår inte hur illa jag mådde efter den dagen. Alltså jag hade snurrat runt så in i Norden alltså. Men alltså när man väl var där, då var det inte så farligt ändå. Jo, det var det. Alltså man behövde göra saker 1000 gånger om. Nej, jag överlevde i alla fall, och det är huvudsaken. Man är ju där för att liksom känna på lite hur det är i en sån situation. Om man behöver tvärnita på torrt asfalt eller på halt. Så det är ju en bra erfarenhet och så här, när man sen har sitt körkort. Det är inte kul, men det är vettigt för en. Så till slut så tog jag mig igenom de riskutbildningarna. Sen bytte jag körskola. Så jag gick på Bosses. Men Bosses här där jag bor. Sen så bytte jag Bosses till den som är i Kungälv. Utanför Göteborg. För det är där man sen kommer köra upp. Så jag ville byta till den och köra där. Mycket stadstrafik då. Och sen så gjorde jag också så att jag bokade in, alltså typ en lektion där de kollar hur långt jag har kommit och vad jag behöver öva mer på, hur många mer lektioner jag behöver boka. Och vid det där laget hade inte jag liksom kört supermycket stadstrafik. Jag hade ju varit där med mamma och så, men jag behövde ju betydligt mer. Så att efter den lektionen bestämde jag att vi bokar in 10 till lektioner. Och då går vi igenom så här och checkar så att jag kan motorväg och landsväg. Och sen så tar vi och checkar hur parkeringen ser ut och liksom övar lite på det. Och sen så resten stadstrafik då. Någonting jag vill tillägga kring de här 10 sista lektionerna jag bokade in, både vid det tillfället och liksom i allmänhet på den körskolan, så är det väldigt svårt att få körlektioner på sommaren för att alla vill köra då. Så att jag behövde ju då få in de här 10 lektionerna. Och eftersom att det fanns så lite tider, så istället för att jag hade kunnat vara klar med de här lektionerna på kanske typ 2 veckor, så spreds de ut på, jag tror det var typ en månad. Så att det gjorde ju också att det drog ut på tiden helt enkelt. Och nu är jag då där i slutspurten. Imorgon har jag min sista dubbellektion inför uppkörning och sådär. Så att jag är skittaggad. Och jag känner mig ändå redo nu. Så att imorgon måndag har jag min sista körlektion. På tisdag har jag mitt kunskapsprov, alltså teoriprovet. Och det har jag, jag har det på eftermiddagen, typ vid 3-tiden tror jag det var. Och sen på torsdagen har jag min uppkörning. Och den har jag typ vid 11-tiden på förmiddagen. Det är ju så att man kan ju välja att ta liksom kunskapsprovet på förmiddagen och uppkörningen på eftermiddagen på samma dag, men de rekommenderar inte att göra det, och jag vill inte heller göra det, för att jag kommer ju såklart vara nervös och
Ja, det känns skönt att kunna landa lite emellan. Att det är en dag emellan de båda. Det är ju liksom individuellt vad man känner blir bäst för en själv. Men för mig så har jag valt att göra så. Jag har ju pluggat massa teorier och det har jag gjort på elevcentralen. Med alla de här testen. Jag tyckte att de var jättebra. Kunskapsprovet är ju 65 frågor. Och man behöver 52 rätt för att vara godkänd. Och det finns ju sådana där sluttest på elevcentralen som jag gör varje dag nu. De liksom simulerar det riktiga provet. Och där ligger jag och snittar på 60. Eller över 60 rätt. Och ja, det är ju en bra marginal. Med tanke på att ja, man behöver 52 rätt för att vara godkänd. Så att jag ligger liksom och snittar 10 över 52. Så jag tror ändå att jag kommer klara teorin på första. Med tanke på att det är en bra marginal. Jag kommer ju vara nervös. Så då kommer det antagligen sjunka lite. Då tror jag ändå att jag har stor chans att bli godkänd på första. Sen är det inte hela världen om man failar på första. Så man kan göra det igen. Det är liksom inte en big deal egentligen. Visst, det är tråkigt. Det hela dras fram lite, men ja, vad gör man? Så att inför teoriprovet är jag ändå rätt lugn. Jag är lite mer nervös inför uppkörningen. Just för att det är lite så här, det kan gå mer fel där, känns det som. Men jag är ändå väldigt glad över att jag har uppkörningen, alltså tidigt på förmiddagen vid 11. För att då är ändå trafiken väldigt lugn jämfört med om jag hade kört upp typ vid 3-4, för då är det rusningstrafik. Så att det är ju inte skitkul. Vad jag tror det är att ja, jag kan klara det på första. Men det är mycket möjligt att jag blir kuggad och att jag behöver köra upp igen. Eller fler gånger. Jag tänker så här, det är inte hela världen att bli kuggad. Man har gott om tid på sig att fortsätta köra upp fler gånger. Det enda är väl att jag liksom gärna vill ha mitt körkort nu för att jag vill flytta. Som ni vet så ska jag flytta till Karlskrona och till min pojkvän. Och det är någonting jag längtar otroligt mycket efter. För att vi har ju då haft ett distansförhållande i hela vårt förhållande hittills då. Vi har varit tillsammans i 7 månader. Då har vi liksom haft 40 mil emellan oss. Vilket är väldigt långt. Alltså för mig att ta mig ner till honom från punkt A till punkt B tar ju liksom 7 timmar. Så att ja, det ska bli jätteskönt att slippa det. Det har gått väldigt bra, så det har varit fine. Men man vill ju inte ha det så längre än nödvändigt, eller vad jag ska säga. Men jag tror nog att det var allting jag hade att säga. Jag tänker att efter, och om jag nu får mitt körkort efter den här veckan, så tänker jag att jag någon gång kanske kan göra en mukbang och ta upp fler frågor om det, så att ni har mer frågor som jag inte har tagit upp nu. Sådär. Men nu håller vi tummarna för den här sista veckan. Jag är skittaggad och jag tror att jag tänker så att vi hörs på tisdag. Då jag har mitt teoriprov. Jag behöver liksom inte filma imorgon efter min körlektion för att det är liksom så här. Who cares? Men på provdagen tänker jag att vi hörs. Så nu håller vi tummarna. Jag hoppas verkligen att jag får det här. Att jag lyckas nu. På första. Det hade varit så kul. Verkligen. Åh, jag börjar gråta. Jag är så taggad. Okej, hörni, idag är det tisdag den 20 augusti. Jag har mitt teoriprov idag. Klockan är 11:30 och jag har precis tagit en dusch. Och ni ska få följa med lite idag. Det kommer inte bli en så här en dundervlogg, men jag vill ändå så här filma nu så här innan, för att visa liksom hur det känns nu innan och inför och sådär. Jag har faktiskt inte alls varit nervös. Jag var inte nervös igår. Jag hade en körlektion igår, men jag har inte varit nervös. Idag är jag inte heller nervös. Men jag tänkte ändå lite taktiskt att okej, jag sover ut idag. Dels för att jag är väldigt trött, för det är väldigt påfrestande de här sista veckorna. För att det enda jag gör är att vakna, ha körlektion, plugga. Körlektion, plugga, alltså det enda jag gör. Vakna tidigt och sådär, så att det är... Det är väldigt påfrestande. Så att jag har tagit en sovmorgon. Välbehövt. Och också lite taktiskt, för att då har jag liksom inte så här massa timmar att gå runt och grubbla så här och noja. För att nu är klockan liksom 11:30 och jag har mitt prov klockan 3. Så att det är ändå nära inpå, och jag ska åka redan klockan 2. Det tar ju ett tag dit, vi ska till Hisingen. Jag ska fixa mig. Och det är liksom så att samtidigt som att man gör teoriprovet, så tar de ju även bild för körkortet, så att man inte ser ut som skit. Vilket jag gör, för att alltså under de här sista veckorna jag har liksom inte sminkat mig typ någon gång. Den enda gången jag typ sminkade mig, det var nu när jag åkte till Stockholm. Det kändes jättekonstigt att ha smink, för att jag har inte sminkat mig. Och alltså mina naglar
kolla hur mycket de har vuxit ut. Och mina fransar, alltså de skriker efter hjälp. Men jag håller liksom på att ta körkort. Jag har inte haft tid att hänga på salonger. Men jag har dock franstid på fredag. Så förhoppningsvis så har jag mitt körkort. Så för att det är skittidigt på morgonen. Jag vill liksom inte egentligen att mina föräldrar ska köra mig då. Det känns inte skitschysst. Och jag har också vaknat upp med världens huvudvärk. Alltså jag har haft huvudvärk väldigt kraftigt de senaste dagarna. Vilket är så opassande. Det är liksom inte läge för det idag. Men ja, det känns ändå som att det är bättre än vad det var när jag vaknade. För att jag kunde knappt gå upp. Det var inte kul. Okej, hörni, nu är klockan 1:15. Och vi ska åka 1:30. Jag trodde vi skulle åka 2, men vi ska åka 1:30. Alltså för en stund sen så fick jag typ ett jättenervpåslag. Jag blev jättenervös här. Och det dumma var att, ja, då gjorde jag liksom ett test då för att jag blev så nervös och nojig. Och ett sånt där sluttest då. Och då fick jag 54. Då blev jag livrädd och tänkte bara, skit, nu kommer det här köra sig verkligen. Och att jag inte ska bli godkänd. Då så här sjönk självförtroendet lite. Men sen så här lugnade sig universiteten. Och då gjorde jag ett nytt test och då fick jag 62. Så att det handlar bara om att vara lugn. Läsa frågorna tydligt. Så att man inte missförstår. Jag tror faktiskt med mig, för det var min körlärare. Alltså jag älskar min körlärare. Hon är jättebra. Men i alla fall, hon tipsade om att jag skulle ta med mig den här. Det är, alltså den kommer ju med i körkortsboken. Det är ju med vägmärken att man kan sitta och läsa lite dem medan man sitter och väntar på att få göra provet. Så den har jag tagit med mig. Nu sätter jag igång luft, så jag ber om ursäkt om det låter, men det är så himla varmt i bilen. Jag hoppas nu verkligen att det går bra den här veckan och att jag får det här körkortet. För att alltså, jag har verkligen tröttnat på typ så här att åka tåg till Karlskrona. Hela tiden är det problem med SJ-tågen och de blir inställda. Och det är inte bara ett tåg som går hela vägen utan det är flera byten. Så att då ifall ett tåg är försenat så missar jag alla andra i följden och sådär. Och dessutom hela det här liksom från punkt A till punkt B tar ungefär 7 timmar. Om man kör bil tar det 4,5. Under de här typ 2-3 veckorna som har varit, alltså då har jag bara kört och jag har pluggat, jag har kört, jag har pluggat, jag har kört och pluggat. Och Carl, han har ju jobbat massa och jobbar jättemycket just nu, så att jag har inte kunnat åka ner. Dels på grund av hans jobb och mina körlektioner och sådär. Så att jag ska åka dit nästa vecka. Och vid det laget kommer inte jag träffa honom på 2,5 veckor. I'm dying. Eller är det 3 veckor? Jag vet inte. Men typ 2,5-3 veckor. Och jag hoppas verkligen att då att jag har körkort. Då ska jag ner för att vi ska bygga upp möbler. För att han har ju inte haft möjlighet att bygga upp någonting när jag har varit borta med tanke på att han jobbar. Och det är så himla dumt för att den här helgen, alltså på söndag, då fyller han år. Alltså, och han jobbar då liksom och jag kan ju liksom inte komma ner. Så det suger. Får fira hans födelsedag i efterhand. Alltså, det är inte lätt. Nej, men men det kommer vara värt det i slutändan. Alltså om det här går som tänkt så kommer jag vara tillbaka på YouTube som vanligt efter den här veckan. För att är det så att jag nu har mitt körkort, då kommer den här videon komma upp i helgen. Efter det så åker jag ner till Karlskrona. Då kommer komma en video efter det där vi bygger möbler. Och sen flyttvideos, packvideos, rensavideos. Alltså, jag är så taggad. Okej, hörni, nu är vi framme. Och jag tänker så här att vi hörs helt enkelt efter provet. Så får vi helt enkelt se hur det går för mig. Wish me luck. Nu har det gått ungefär en timme och ännu har hon inte kommit ut. Hoppas verkligen att det här har gått bra. Nu har jag sett så många komma ut här. Jag tror att Lisa är ensam kvar alltså, för lokalen måste ha tömts på folk. Jag ser den ena efter den andra komma ut, men ingen Lisa än så länge. Yes, we made it! Gick det? Åh, vad skönt. Ja, alltså, jag kommer väl gråta. Ja. Grät då? Alltså det var kämpigt. Alltså det är betydligt mycket, alltså det är ju svårare frågor, så man måste verkligen sitta och tänka och man så här börjar typ övertänka väldigt, och så här. Är det svårare än de testfrågorna? Alltså som du har gjort. Ja, alltså det är mycket mer tänka om, ja, det är ju svårare situationer och så här.
Jag får kolla på mejlen, för jag vet inte hur många rätt jag fick. Utan det står bara att jag är godkänd, så man får ju ett mejl. Ja, men det är väl... Ja, men jag vill ju se hur många rätt jag fick. Så det var så 70 frågor, och sen så var det typ 5 stycken som var så här testfrågor typ, så här, inför typ framtida prov, ifall de kan ha med sådana frågor typ. Ja, just det, ja. Ja. Ska vi gå till bilen? Orkar du köra hem jag nu? Jag tror inte det. Det var i så bra skick nu. Nej. Jag har så lock för öronen alltså. Alltså såhär, proven startade olika för alla. Ja. Alltså alla gör ju olika prov. Vissa gör typ yrkesprovskit och såhär. Och vissa är där och gör dem för alltså det är inte första gången de är där och gör proven. Så att deras prov startas direkt. Medans de som... gör proven första gången, ser en film först. Jaha. Och sen kan man välja då när man vill starta provet. Man kan säkert göra mopedprov också samtidigt. Jo, för det var en kille som gjorde mopedprov. Ja, tänkte du då? Ja, han såg jätteung ut. Jag tänkte, är han verkligen 18? tänkte jag. Men han klarade sig, han var så glad när han kom hit. Mm. Jag såg det på honom. Jag fick 57. Så det var ju väldigt bra. Ja, hur många var i gränsen? 52. Okay. Så det var 5 över. Mm, bra. Det var bra marginalen då. För att jag låg liksom och snittade runt 60 på elevcentralen. Så då var det ändå rätt nära. Och sen så att nervositeten gjorde att det drogs ner lite. Såhär, och att det var klurigare frågor här. Så det var ändå bra. Kul, nu måste jag skicka till Carl. Du kan skicka något till chatten också. Ja. Så det här känns så himla bra. Dock så är jag liksom helt tömd på energi. Men jag är jätteglad. Lita på mig. Men jag tänker så här att vi hörs på torsdag. För då har jag min uppkörning. Den är jag livrädd för. Det här var jag ändå inte lika rädd för. Det här är jag livrädd för. Alltså på torsdag. Ja. Det kan gå så mycket fel där. Alltså det är nervositeten som kan göra att det blir så fel. Ja, det är det. Men då gör man om det helt enkelt. Det är inte så att du är en chans i livet. Du får helt enkelt hålla på tills det går bra. Mm. Helt enkelt. Vi hörs på torsdag. Vi skulle egentligen ses på torsdag, men idag är det onsdag. Och grejen är att jag måste bara ta upp en grej. För att idag så hade jag en körlektion. Jag vet inte om jag sa det. Men efter min, då egentligen sista körlektion. Ja, när var den? I måndags. Då bokade vi in en till, för att det fanns tid nu på onsdag. För vi tänkte så att det är lika bra att boka in en till innan uppkörningen, om det liksom redan finns tid för det. För att annars hade jag liksom inte haft någonting idag emellan provdagarna. Så då gjorde vi det. Och jag hade körlektionen idag. Och alltså det gick så dåligt. Och mitt självförtroende bara sjönk. Jag gick från körskolan och bara grät. Ah, nej, alltså det var fruktansvärt. Oh, det var så opassande nu liksom. Jag har uppkörning imorgon och det här händer nu. Alltså det är liksom, alltså vad sjutton är det här? Så grejen var, vi åkte till ett ställe som man möjligtvis kan behöva köra på under uppkörningen. Och jag hade inte varit där mycket tidigare och kört, så att det var väldigt nytt. Och det var väldigt, alltså, krångligt, och jag förstod inte riktigt. Alltså det var väldigt oklart med de olika körfälten, för att det var liksom, ja, delvis en cirkulation. Från ena hållet så var det 2 stycken körfält. Från det här hållet så var det bara 1 körfält. Och det var bara jättekrångligt när man körde runt där. Dessutom så körde jag en bil som jag aldrig hade kört innan. Och den tyckte jag var jättekrånglig. Och den höll på att vara jättejobbig mot mig. Och på det så, just för att grejen är att när man har typ en övningskörningsskylt, då är andra trafikanter, alltså, sviniga. På riktigt alltså. Men när jag liksom övningskör med min bil och ha min övningsskylt bakom, då är det ändå lite diskret jämfört med liksom en körskolebil, där det står över hela bilen att jag övningskör basically. Liksom det står körskola och övningskör och allt sånt där liksom. Så att det går ju inte att missa, jämfört med liksom en vanlig bil med en liten skylt där bak liksom. Alltså jag körde nu vid lunchtid och det var jättemycket trafik ute. Så att jag vet inte, folk... jag vet inte vad folk skulle. Många var ute på vägen i alla fall. Och det verkade som att många var stressade. Och att de då inte ville ligga bakom en körbil. När någon som övning kör. Och det gjorde då att när jag var i de här rondellerna, där det var jättekrångligt för att de var konstigt uppbyggda, så var det andra så här sviniga förare som bara typ skulle
alltså köra skitfort framför mig för att slippa liksom hamna bakom mig. Och det gjorde ju då att min körlärare behövde liksom alltså bromsa mig, och det allt bara blev fel, och det alltså att ja, det gjorde att allt gick åt fanders. Så att jag var jätteledsen efteråt. Dagen innan uppkörningen så går det skit. Oj, vad taggad man blir på att köra upp då. Alltså, självförtroendet är på topp. Oh, alltså, jag blir så irriterad. Då så här, pratade jag med mamma och så här. Och då bestämde vi att okej, men vi åker dit nu på en gång. Så att jag får köra runt där lite igen. Och då gjorde vi det. Och då var det ju inte alls lika mycket trafik som det var när jag var där med körläraren. Och då körde vi runt där lite så här, och då gick det ju bättre. Och jag börjar förstå nu liksom så här, vad jag ska tänka på där. Men alltså det är bara, varför händer det här idag? Alltså det är så opassande. Hade det varit att det gick jättedåligt en lektion för 2 veckor sedan, då hade det inte, jag hade inte brytt mig. Men när det är dagen innan jag ska köra upp, alltså händer det ens? Men jag var i alla fall där igen och körde runt och det gick bättre. Så att det är ju bra, men det är ändå så här, det känns ändå lite halvdant ändå. Jag får bara hålla tummarna och hoppas på det bästa. Är det menat att jag ska få mitt körkort imorgon så får jag det. Men är det inte menat så får jag helt enkelt ta och köra upp igen. Det kommer suga, men vad sjutton ska man göra? Ja. Det är liksom så här, jag har ju liksom planerat nu så här, hur jag vill göra med videos och att flytta och allt sånt där. Och då vet jag inte att den planen ska rubbas liksom. Klockan 09.50 så börjar min uppvärmning, för då kör vi runt lite innan för att värma upp då. Och sen så kör vi till uppkörningen, och jag har uppkörningen klockan 11. Jag kommer filma på morgonen, men sen tror inte jag att vi kommer höras förrän, alltså efter jag har haft min uppkörning, så typ vid 12 eller någonting. För att ja, jag kommer, alltså det är för nervöst för att jag ska hålla på och filma massa skit. På morgonen, fine, men sen hörs vi liksom med beskedet. Nu sitter jag i Lisas bil. Hon håller på att köra upp just nu. Först har hon haft en uppvärmningslektion, och sedan har de kört bort till stället där man kör upp. Det är väldigt nära bilskolan, och under tiden har jag gått en väldigt lång promenad med Kila. Hon är här bak. Var är du, Kila? Där. Hon är nog bra trött nu. Men nu så ska jag köra bort dit där hon, där, vad heter det stället? Trafikverket, förra provstället är. Och så får vi väl hoppas att det har gått bra. Nu har jag kommit fram här och jag ser att hon precis har lämnat bilen. Hon log. Så jag tror att det är ett bra tecken. Ja, hon ler väldigt. Nu får vi se här. Oj, hon ser väldigt glad ut. Guess who has a driver's license? Ja, det var helt fantastiskt. Jag får nog inte parkera. Nej, du får lämna. Alltså ja, det här är helt sjukt, mamma. Mm. Jag klarar, jag är i chock. Fantastiskt. Ja, och det är sjukt, alltså vi körde ju inte ens här inne. Jo, nu. Nej. Var kör du? Alltså vi körde något helt annat samhälle. Ja. Så himla konstigt, och så körde vi motorväg och... Ja, men det är ju så. Ska man köra så... Ja, man måste ju kunna... köra överallt. Ja, men jag tänkte ändå såhär... Ja. Men vi körde bort mot Eriksdal. Där skulle jag ta höger till E6an. Mm. Mm. För att ta motorvägen tillbaka. Okej. Okay. Ja. Åh, vad skönt! Alltså, jag hade blivit så ledsen. Det är inte hela världen, men det suger ju ändå. Ja, alltså så här, det är ju så. Strulat in det lite. Ja, för jag har inte tid för att ha fler uppkörningar. Nej, det är lite det. Jag ska ta en kaka.
Vad får jag? Vilken stil. Men vad sa han då? Alltså de säger ju inte så här, eller vad jag förstått, det är inte så att de sitter och säger det här är ju bra, bla bla bla. Men efteråt? Ja, nej, han sa ju bara att jag var godkänd. Alltså så här. Och grejen att jag hade lite svårt att höra vad han sa, alltså så här, för ja, han hade lite brytning så här. Så att jag, och dessutom jag har lock för mina öron så här, så jag sa ju det till honom innan att jag hade lock för öronen. Ja, med säkerhetskontrollen. Alltså det var ju enkelt. Alltså jag fick enkla grejer. Ja, så här, jag som har nojat så här, men det var ju bara bra för nu har jag ju bra koll på säkerhetskontrollen. Men alltså så här, det jag fick göra då, det var att jag skulle kolla helljus, halvljus och bromsljus. Så då började jag ju be honom att bromsa åt mig så att jag kunde titta. Jag var jättenervös här, innan jag gick på toa flera gånger så här. Och så satt jag. De pratade så mycket, för helt plötsligt så var det hur mycket folk där inne som helst. Och de har pratat så högt och så här tagga ner, tänkte jag så här. Men sen så här under uppkörningen, då var jag vanlig. Alltså då var det som att jag körde min bil. Och grejen är att det gick bättre med den idag, för det var den jag hade igår. Och den gick, det var alltså så jobbig igår. Men idag var den jättebra. Och det var typ som att jag körde min bil. Och det var de här, alltså typ med hur man sätter på helljus och halvljus och de här grejen. Det var precis likadant som på min bil. Så att det var ju tur. Men undrar vad det var med den igår. Jag vet inte, det var någonting som var helt fel. I alla fall jag måste skicka till Carl. Oh, I'm dying. Alltså, nu kan jag lägga upp den här videon. I got my driver's license. Alltså det känns så himla bra. Nu kan jag flytta. Tänk vad skönt, nu slipper du köra mig. Jag kan åka till mina fransar imorgon själv. Ja, imorgon halv åtta har du ju sitt där. Ja. Tror jag inte var så glad över. Nej, inte jag heller. Okej, hörni, nu har jag kommit hem. Jag håller på att öppna lite paket. Och jag så här, som ni vet så har jag det här, nu ska vi se här, det här Thomas Sabo Belock-armbandet. Som en körkortspresent så visste jag att jag skulle få så här en Belock som symboliserar att jag lyckas med körkortet. Och fatta vilken timing att det kom idag, när jag liksom lyckades med körkortet idag. Så himla kul, jag är så taggad. Ooh. I'm so excited. Åh, vad fin, mamma. Kolla. Tjusigt. Passande. Ja. Kolla här. Det är en kompass. Och så är det en typ, jag vet inte, någon pärla grej i mitten. Något blått är det. Jag tror det var en ratt. Jag tror det är en sån där tombo, typ. Är det inte det? Nej, det är en kompass. Så symboliserar det att jag kan nu åka wherever I want. Och jag är så taggad, nu ska jag sätta på det. Fast jag kan inte på mina naglar. Alltså jag, alltså de här. Igår, jag gick in i en dörrkarm och bara slog av hela nageln. Fattar ni hur ont det gör den? Jag tror att jag har typ ett blåmärke under nageln. Det är inte lätt. Mamma, vill du hjälpa mig att sätta på den bara? Titta! Fint! Wow! Konstigt nog så ser det ut att vara en helt annan färg än de andra. Eller de kanske har missfärgat så typ sol och sånt. Kanske är så. Jag ser dem bara smutsiga. Alla, sen måste jag ta och köra för första gången själv. Vågar du det? Nej. Jo, men jag vet inte vart jag ska köra dock. Så jag har körkort, alltså det är helt sjukt. Alltså ni fattar inte, det här har varit så jobbigt. Alltså det är så påfrestande och det är så skönt nu att det är klart. Det var otroligt läskigt med uppkörningen. Men ärligt talat, inget slår första gången jag åkte ner för att träffa Carl. Det var läskigt idag, men inget slår det. Det var så läskigt. Panik. Ni får jättegärna ta typ och kommentera om det, så att ni har några frågor om processen och körkortet och sådär. För i så fall kan jag göra en mukbang senare och svara på de frågorna. Tänkte jag. Jag är så taggad nu, för att nu kan jag äntligen så här börja packa på riktigt. Jag kan börja flytta grejer ner till Karlskrona. Alltså det är inte som en vanlig flytt, alltså att man kanske tar 2 dagar och flyttar. För att jag måste ju köra 40 mil och sen upp igen. Det är inte helt enkelt. Så att det kommer ju ta lite tid tills jag är helt, alltså, nerflyttad med alla mina grejer. Men ni kommer ju få följa med på det, så att det är inga konstigheter. Ja, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!